och det är klart för start i det andra loppet. Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i kvällens andra lopp. Vi hade galopp direkt för nummer 2, Dadoo. Även galopp i starten för nummer 13, A Go Go Girl. Till täten nummer 1, Heart of Courage, som får nummer 3, Zone Z på utsidan. När vi är inne i den första svängen så leder nummer 1, Heart of Courage. Diskvalificerad nummer 2, Dadoo Vilma Karlsson. Nere i rygg på ledaren nummer 3, Zone Z, när vi kommer ur den första svängen. Som 3 på innerspår nummer 4, Lily DeLune. Nummer 1, Heart of Courage, kommer till 500 meter på 19,9. Har först i andra spår 7, Sverkes Hustler. I andra utvändigt tittar vi 5, Chabbe Van. Som följs i tredje utvändigt av nummer 10, Justice Rhyme. 4 på innen, 6, Gloucester Gladiator. Som har i rygg nummer 11, Jesse Jovalli. Som 4 i andra spår, nummer 12, Quantum Donado. Men nummer 1, Heart of Courage, är som leder, ska strax upp och passera varvet. Passera 1000 meter på en 18,1. Längre ner avslutar i andra spår, nummer 15, Piglet Pil. Avslutar fältet, gör nummer 14, Hero Band. Vi är ute på slutrundan, det är dryga 900 meter kvar till mål för nummer 1, Heart of Courage, och Sofia Olsson Jakobsen där framme i ledningen. Har i ryggen 3, Zone Z, som då lyfts ut i andra spår. Som 3 på innen, nummer 4, Lily DeLune. Söker sig utåt längre ner, gör nummer 6, Gloucester Gladiator. 1, Heart of Courage, drar undan fram i täten. 3, Zone Z är fortsatt andra, 1500 meter på 17,2. Framåt i tredje spår längre ner, nummer 5, Chade Van. In i slutsvängen då, nummer 1, Heart of Courage är det som leder. 3, Zone Z är andra häst, som tredje häst, nummer 5, Chade Van. Därefter nummer 10, Justice Rhyme. När vi är inne i slutsvängen så är det grepp för 1, Heart of Courage. 3, Zone Z är fortsatt andra häst. En bit ut nummer 5, Chade Van. Snabbt angrepp längre ner från nummer 14, Hero Band. Men det är långt fram till tät trion. Nummer 1, Heart of Courage leder. Här kommer långt ut 14, Hero Band, 6, Gloucester Gladiator, 3, Zone Z försöker invändigt också 10, Justice Rhyme. 1, Heart of Courage, 10, Justice Rhyme, 3, Zone Z, långt ut 6, Gloucester Gladiator, 10 eller 6, och det är stenhårt. Just
Då har vi ordningsföljden klar ifrån lopp nummer 2. Det var hårt i mål, men segrade gjorde nummer 6. Gloucester Gladiator, Malte Handfast. Tvåa nummer 10, Justice Rhyme, Janne Svart. Trea nummer 1, Heart of Courage, Sofia Olsson Jakobsen. Ordningsföljd 6, 10, 1. 6 Gloucester Gladiator är uppförd av Hasse Nilsson ifrån Tråvad. Det är Stallskaven HB och Ras Lines HB som äger. Det är David Persson som tränar och i sulken satt Malte Handfast. Grattis, Malte. Tusen tack. Kände du att du vann? Nej, jag var lite osäker på det faktiskt. Hur var känslan när du hörde resultatet då? Det var härligt. Väldigt härligt. Berätta lite om vad du visste om Gloucester Gladiator inför loppet. Jo, jag visste ganska mycket om han. I och med att jag har varit i ett stall som hade han innan David här nu då. Så jag kände till honom ganska väl. Men man vet ju aldrig hur det löser sig med ett tränarskifte. Vad sa David inför loppet då? Han visste väl ganska mycket om hästen, men det var lite osäkert vart han stod i träning och han tränade ju inte för fullt och han gick ju med lite halvt utrustning. Beskriv loppet du gav honom då? Det blev ju helt fel. Jag tänkte ju att jag skulle hamna lite längre fram på innerspår, men det blev ju fjärde invändigt. Sen var det ju försöka leta sig ut, för jag vet ju att får hästen chansen så går den väldigt bra. Sen letade vi oss ut och då kamnade vi en trött rygg och satt fast där. Och det såg ju väldigt, det var ju väldigt långt fram, så jag tänkte att det var ganska kört. Men sen när vi fick luckan så gick han ju väldigt bra på det. Hur mörkt var det under loppet då? För det låter som att det var mycket som gick fel. Hinner man tänka att aj, det här blev inte bra? Eller vad är det man försöker jobba med mentalt som kusk? Nej, jag tyckte att det nog kört. På sista varvet tyckte jag nog att det här blir långt till mål, men det löste sig ju hyfsat får man väl ändå säga. Bra gick det, bra löste det ju sig, men det var inte som jag hade tänkt mig i alla fall. Berätta lite om dig också, Malte. Du leder väl den här serien som ingår inom Eurochansen till och med? Ja, jag leder ju nu när jag vann i tisdags och idag. Så det är kul att det har gått så bra, men jag har ju fått väldigt fina chanser från både från David också. Så det är lätt när man kör bra hästar. Grattis! Tusen tack. Och Ove, som äger hästen också, vänder till publiken. Grattis. Tack. Hur länge har du väntat på det här? Ja, sen i somras. Och berätta lite om Gloucester Gladiator. Den är ju uppfödd av din son. Ja, det är ju så att sonen håller på med massa. Han har en till som startar idag. Och den är ju en bättre häst än vad den här är. Så att det blir nog bra, tror jag. Så. Vilken kväll. Ja, underbar kväll är det. Så nu ska jag gå hem och fira. Grattis. Tack. Gloucester Gladiator, lopp 2. Every nation all around us sing forever young. Singing songs underneath the sun. Let's rejoice in the beauty.